Glömska leder till exil. Hågkomst är nyckeln till försoning. Försoning handlar inte om förlåtelse utan om att kunna leva med sitt öde utan förbittring. För att försoningen med sitt öde ska vara möjlig behövs erkännandet av smärtan. Romer och Sinti förföljdes och mördades under nazitiden i Tyskland. Först 2012 uppfördes i Berlin ett minnesmärke över deras lidanden. Minnesmärket ligger i Tiergarten mittemot riksdagshuset. Det består av en med vita stenar omgärdad, alldeles rund damm. I mitten ännu en vit sten på vilken en ny blomma placeras varje dag. Måtte hågkomsten och erkännandet leda till försoning. Nej, tig inte längre. Du folk som fått ditt ansikte av solen. Mitt folk med ansiktet brynt av tusen års eldar. Bronsbeslöjat, skimrande som den klaraste stjärnan när skymningen faller. Vi teg i årtusenden, men våra hjärtan är fyllda av outtalade ord, likt havet som fylls på av flodens blåa vatten oavbrutet. Skriver den slovakiska poeten Desider Banga. Jag ber att få presentera Hans Kaldaras och Roma Hot Band, gitarr Christer Langborn och bas Hasse Larsson. Välkomna! Joy Mamo. Thank you.
Berlin, Rishi, Soma, Dabagindo, Halboa. Yo-e mamo, Dukado. En sång om att förlora sin mor. Det är väl ett av det käraste vi har. Och många drabbades av detta. Inte bara i koncentrationsläger, utan där de levde och bodde. Man förlorar sina föräldrar. Man förlorar sina syskon. Man förlorar dem som man älskade allra högst och mest. På grund av en idioti. En idioti som vi idag är så rädda att vi ska få uppleva återigen. Men vi ska inte vara så säkra. Vi vet nu vad som sker runt omkring oss, även i vårt land. Att det finns krafter som tror att de har bättre rätt att existera och finnas här på jorden. Som har allt för höga tankar om sin egen förträfflighet. Det är kanske det som kallas för rasism. Mina tankar. Mina drömmar. Vill man ta ifrån mig. Men om man tar det ifrån mig, det som är jag, det som jag har rätt att äga som människa, vad finns då kvar av min själ? Åre Kindi Mange, öppen av länge. Matejanena, Sosliman och Hindo. Gamchi, Achare. Thank you.
Ova duho Čibiste Ona moho Kime jana Katerava Šo Pahudoval Abislar le manushre Chakare Vale mo sembo E che maduka Shobislavo Draio Choho Abistra Na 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 Den bortglömda förintelsen. Ja, det är inte så länge sedan folk inte visste att även Homer var drabbad av Hitlers tyranni. Norge, Danmark och många andra länder tvingades romer bli deporterade till Hitlers förintelseläger. Idag ger vi oss till minnes denna ohyggliga grymhet och tragedi som drabbade människor som inte platsade i Hitlers och nazismens idealsamhälle. Det var olika nazistiska skäl de pinades och dödades. Judar, romer och slaver med flera skulle elimineras från Europas karta på grund av sin etnicitet. Jag darrar lite för jag är väldigt upprörd av det här som sker fortfarande idag. Att människor lever under ständig hot, rädsla för att bli utsatt för misshandel. Till och med kanske dödas på grund av sin etnicitet. Och det sker i vårt Sverige idag 2020. Vad som gör mig lite ledsen, inte bara lite, att det finns politiker i vårt land. Jag hörde vår statsminister idag tala och han uttryckte verkligen sin avsky för antisemitismen. Och det ska vi ju alla göra, självklart. Men han nämnde inte med ett ord att det råder även antiziganism i vårt land. Som tvingar romer att förneka sin identitet och för att inte drabbas av hat, brott och trakasserier. Som inte minst dagligen drabbar
nödställda romer, de som vi kallar för tiggare, som söker sig till vårt land för att be om hjälp, för att överleva. Vår sista sång, den heter Det tog ändå. Och det är en psalm som romerna i de olika koncentrationslägren sjöng när de gick emot gaskamrarna. Det tog ändå. Om du hade hjälpt mig en enda tanke för mitt lidande, så hade inte smärtan min gjort så ont. Det tog ändå, ge dig en tanke. Amesamas, lecci no ime, mudar de Hey, man, hey.